Na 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 na. Nu är vi äntligen tillbaka. Jesus. Elin, sitt inte med telefonen på lektionen. Är det lektionen? Men det visste jag väl verkligen inte. Team pung, väl hängd. Sådär. Oj. Bra. Hej! Hej! Jag körde till åsnan i Shrek. Titta så mycket sevärdheter. En bro. Kan jag dela korv med dig? Jag ska bara fylla den med lite bindor. Den
det här är faktiskt en personlig favorit. De tar vi. Då går vi. Nej jävlar, ska det blödas? Kolla på den där lilla flärpen om det är minus eller plus. Kolla på den där lilla flärpen om det är minus eller om det är plus. Det är ett djur, jag känner ju det. Men vad är det för någonting? Det är en fågel. Min. Min. Låtsas mamma. Låtsas mamma. Är. Är. Från. Från. Jamaica. Somalia. Jamaica. Det borde jag kunnat. Alltså nej, inte från Jamaica. Är det något som ska vara med eller? Nej gud. Vi har en. Det är en bil. Jag tror att det är heting. Men det är en bil. Är det en bil? De är en kille. Men Malin. Jag blev lite orolig där när hon bara. Men jag har aldrig träffat din team innan. Men jag har deras kamera. Trycka till. Mm. Nej, så kommer jag inte göra det i alla fall. Så alltid så trycka till, men trycka till. Jag är självklart duktig på det, tror jag. Man kan så mycket väger vi inte. Den har fastnat! Nej. Den har fastnat. Ge den tryck igen. Nej, det är Charlie. Krattar du? På mig. Mitt på dig. Luktar svett. Är jag klar? Är du rätt? Alltså, du får inte komma in. Eller? Nämn tre länder i Afrika. Länder i Afrika? Mm. Här är vi akrobatklubben. Vi är väl tränade egentligen. Tuppen kommer. Åh jävlar, jag drar. Orkar inte vi hålla handen. Och Ela var ont i köpen. Och han... Vad varmt. Det här var jättemycket delar. Va? Lite different. Oj, vad gjorde du Charlie? Jag trodde att Afrika var ett land. Ja. Det är en världsdel. Mm. Men gud, de attackerar ju. De säger barn. Om du har ett äpple vill du dela det med mig. Så in och kommentera. Säg såhär, så slå en fling. Sminka mig. Oj fan du. Flaskor. Dampreflexer. Ett jävla långt slut där va? Så här äckliga kissbakterier här inne. Åh, jag dör. Det luktar som ett kiss. Aj! Rör dina skor. Det rinner ägg. Ja, en fin målning. Ja, det är Michael Jackson tror jag. Nej, alltså jag har ingen syn. Är det där en vanlig tjej eller är det Michael? Ja, vi kanske ska stänga av här innan Malin blir för full. Åh jävla kallt. Åh gud vad varmt det var i den kosen. Nu känns det bättre. Här kan man inte gå in. Men det kanske är som i Harry Potter. Eller så här, man ska springa. Kan du prova först? Det tror du. Jag lovar att jag springer efter om det funkar. Men jag tänker att det första man äter kallar jag choklad. Ja det gör jag. Eller? Eller en liten innanmacka. En liten innanmacka innan frukost. Nice. Ja. Hej. Det var inte alls så bra. Vi tror att vi har missat tåget. Vad är det som har hänt? Vi förstår inte. Ja, det står att det tåget har avgått. Ja, men när gick det då? För vi har ju stått här alltså. Det är bara vi som kan lyckas med det här. Nästa gång ska vi flyga, eller gå, eller cykla. Marcelo och Elin, jag vill se work! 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 Barba pappa. Mammas pappa.
Vart den då? Jag hörde att det var något. Harmoniskt. Åh gud, nu skulle någon ha varit kär. Barba, pappa. Pappa, pappa. Jag förstår inte vad jag ska göra med den här. Jag fattar ingenting. Men vad ska det bli så då? Det är att jag påställer med mina ögon. Är du med? Det är som en tant. Den satt här nu. Jag lurar Charlie att det finns en duva här som har smitta. Så man får inte andas. Det här går inte. Det ska bli något. Vi behöver en stjärnmejsel och en vanlig skruvmejsel. Nej, det är så att man inte ska ha sån. Nej, det här visar en stjärnmejsel och det här visar en vanlig. Blundad. Jag blundar. Nej, du har blundar då, Malin. Blunda. Någonting som jag verkligen, alltså, jag skulle verkligen vilja göra, alltså volontärarbete för barnhem i andra länder. Åh, fy fan, vad fint. Alltså Erik, fattar du någonting? Nej. Kom då! Nu kommer du hit inom gamla tantbyrar. Hej, jag heter Robin. Jobbar som A&R på Åre. Han ljuger, han är städare här. Jag är städare här. Tjena Daniel, det är Elof. Nej, det är Niklas. Det är Niklas Elof. Nej, det är Elof Niklas. Tjena Niklas. Smile, you are in candy Karen. En, okej då. Yeah.
förstår vart jag än går, vart jag än går, vart jag än går.